Macron är små program som kan lägga till mycket funktionalitet i Excel. Med VBA-kod som är det programmeringsspråk som man skriver makro kan man till exempel automatisera rutiner och göra saker i Excel som annars inte är möjligt. Ett problem med Macron är att det också kan användas av personer med dåliga avsikter för att sprida skadlig programvara till ovetande offer. För att förhindra spridning av skadlig har därför Microsoft lagt in en mängd olika säkerhetsspärrar för att förhindra att ett makro körs oavsiktligt. Men ibland kan de här spärrarna också st ställa till det som passar att det är svårt att köra makron i arbetsböcker man litar på. Framförallt gäller det här arbetsböcker som man har laddat ner. Stamp, till exempel från internet. I det här fallet har jag laddat ner den här arbetsboken från SCB, Statistiska centralbyrån, som ger mig branschnyckeltal för alla Företag i Sverige Och den fungerar så här att alltså jag kan gå till en bladflik, här och sen klickar jag på en bransch och en kategori jag vill. Och då finns det en knapp som säger visa nyckeltal för vald indelning. Och när jag klickar på den här knappen som jag kan göra nu, så, då körs ett makro som finns i den här arbetsboken som hämtar den här datan från en annan dold bladflik i arbetsboken och sorterar upp den för mig. Det här är ju jättebra om man ska göra en finansiell analys och vill jämföra sitt företag med hur det ser ut i branschen. Problemet är dock när den här arbets... i och med att den här arbetsboken innehåller ett makro så ser det ut så här när man öppnar upp den. Jag får en varningsflagga som säger säkerhetsrisk. Microsoft har blockerat makron från att köras eftersom filens källa inte är bedrodd. Sen kan jag klicka på läs mer och så kommer man till en sida som pratar om allt det här med makro. men Man kan inte säga att Nej, man tar bort det. Jag vill kunna köra det. Här finns det då lite olika säkerhetsinställningar i Excel. Och till exempel så kan man den här vägen, om jag klickar på arkivfliken och sen längst ner så finns det något som heter alternativ. Då kommer jag till Excel-alternativ och där finns det ett säkerhetscenter. Klicka på inställningar för säkerhetscenter och så finns det makroinställningar. Och här ser ni vilka inställningar för just makron som finns och här har det skett en förändring i Excel sedan någon version tillbaka. Det är nämligen så att i princip har du bara tre varianter på att hur arbetsböcker ska inaktiveras. Och sen finns det ett alternativ där du kan aktivera alla arbetsböcker med makron automatiskt. Och det här är ingenting som man kan rekommendera att stänga av allt skydd. Tidigare fanns det en möjlighet som hette något i stil med att inaktivera VBA. och och ge ett meddelande som gör att jag kan aktivera makrot. Men eh, det finns inte nu. Så att makroinställningarna här är ingenting som man kan använda för att avblockera den här arbetsboken som jag har här som är blockerad. Istället kan man göra så här. Jag klickar på avbryt. Sen går jag ut till utforskaren i Windows. Och nu är jag ute i utforskaren i Microsoft. Och här ser jag en fil som heter så där. Som innehåller en makrot som är blockerat. Vad man kan göra om man vill avblockera makrot som finns här det är att jag högerklickar på filnamnet. Jag väljer egenskaper. Och här i egenskapsfönstret så ser ni något som heter säkerhet längst ner. Och då står det den här filen kom från en annan dator och kan ha blockerats för att skydda datorn. Och då kan jag klicka på avblockera här. Och när jag gör det, om jag klickar på avblockera och klickar på okej. Okay. Och då kan jag öppna upp Excel-filen. Jag får fortfarande någon typ av säkerhetsvarning där det står makron har inaktiverats. Och sen kan jag aktivera innehållet där. Och där har jag låst upp den här eh, arbetsboken som innehåller makron som annars var blockerade. Och det här ska man självklart bara göra på arbetsböcker som har makron som man litar på. Får du en Excel-fil från en okänd välgörare på internet eh, som innehåller makron så ska man naturligtvis alltså inte öppna den utan det slänger man raskt. Jag har en hel bloggpost där jag skrivit hur man kan hantera arbetsböcker som innehåller MacGun. Jag länkar till det i filmens beskrivning. Och så kan man avblockera en blockerad fil. Skulle du vilja veta mer om den här, just den här arbetsboken som jag har här och hur man hämtar branschnyckeltal från SCB? Ja, då tycker jag du kan kolla på filmen som jag länkar till här bredvid. Tack för att du tittat! Hej.